Jag kände mig väldigt välsignad i mitt liv. Jag kände att jag hade fått mycket kunskap om meningen med livet. Jag hade fått kunskap om Jesus Kristus som min frälsare. Och därför bestämde jag mig för att åka till England som volontär för min kyrka. För att kunna dela med mig av mina erfarenheter och känslor till andra människor. Och det var spännande att få komma till Manchester och få träffa människor som jag aldrig har sett förut. Knacka på dörrar och vara på ställen som jag aldrig har varit. Och få berätta för människor att det finns en Gud. Att Jesus Kristus är verklig. Och att han kan hjälpa dem i deras liv. Och som missionär så har jag en helt annan vardag. Eller hade en helt annan vardag jämfört med de människorna som man träffade. Eller som jag träffade. Sen när jag kom hem från mission så hamnade jag i deras vardag. Och då behövde jag tillämpa de sakerna som jag hade lärt dem, så hjälpte de i deras vardag. Och jag har varit i två situationer där jag har känt mig väldigt rädd. Ett exempel var när jag åkte från Tyskland till Stockholm. Och det var storm den dagen och många flyg ställdes in. Men vårt flyg skulle ändå iväg och jag kände en stor oro. Men jag gick ändå ombord på planet. Och när planet skulle lyfta så var det ingen trevlig känsla. Utan man kände att planet skulle krascha. Och jag blev genast väldigt rädd. Jag började tänka på min familj och började tänka på alla här hemma och vad som skulle hända. Men i den stunden så tänkte jag på Jesus Kristus som min frälsare och vilken roll han har i mitt liv och det han har gjort för mig tidigare. Och då gav jag min rädsla till honom. Det var ingenting som bara försvann, utan jag valde att ge min rädsla till honom. Och när jag gjorde det så kände jag en stor frid. Det var ganska intressant att vara i en situation där man känner sig väldigt rädd och det är oroligt runt omkring en. Men att man kan ändå känna frid i den situationen. Och därför så växte den känslan eller den kunskapen som jag har för Jesus Kristus än en gång. Att han verkligen finns där och att han är där för att ge oss frid. Och det är jag tacksam för. Rut föddes i Ghana. Arbetar som redovisningsekonom och döptes in i Jesu Kristi kyrka och sista dagars heliga som 10-åring.